Om du startar en firma på egen hand är reglerna för bokföring ganska enkla, åtminstone så länge som din omsättning är liten. Det viktigaste är att hålla reda på kvitton som du får när du köper någonting och fakturor eller kvitton som du sänder ut när du sålt någonting. Alla privatpersoner har köpt något i en affär och fått ett kvitto. På samma sätt får ditt företag ett kvitto eller en faktura när du köper något i företagets namn. Det kan handla om att du köper material till den produkt du tillverkar, inventarier som behövs i din verksamhet eller tjänster av andra företag. Du ska alltid komma ihåg att begära kvitto på alla dina utgifter som företagare och spara kvittot på en plats där du hittar det när det blir dags att bokföra. Om du slarvar bort ett kvitto kan du inte bokföra inköpet till ditt företag och du kommer att behöva betala lite mera skatt eftersom utgiften inte kan dras av från din vinst. Det här förklaras närmare i avsnittet om beskattning. En faktura är den räkning som du själv skickar antingen som pappersbrev eller i elektronisk form till den som köpt något av dig. På fakturan ska kontaktinformation både till ditt företag och till köparen framgå. Och du behöver skriva ut dina bankuppgifter så att köparen kan betala. På fakturan ska det också synas tydligt vad du har sålt och till vilket pris. Om du är momsskyldig behöver du skriva priset både med och utan moms. Det här förklaras också närmare i avsnittet om beskattning. För att en faktura ska kunna identifieras ska du också skriva datum då fakturan skrevs och ge den ett nummer. Som enskild näringsidkare kan det vara svårt att skilja på företagets ekonomi och den egna privata ekonomin. Med bokföringens hjälp skiljer man företagets penningtrafik från den privata. Måste man också ha ett separat bankkonto för firman. I ett väldigt litet företag är det möjligt att använda sitt privata bankkonto också för företagets penningtrafik. Men det rekommenderas alltid att man skaffar ett nytt konto till företaget. Det innebär en liten kostnad varje månad till banken. Men å andra sidan blir det mycket lättare att hålla ordning på affärerna. Då kan du ta ett kontoutdrag där du hittar alla företagets in- och utbetalningar utan att behöva söka bland dina privata bankärenden. Speciellt om du har en bokföringsbyrå som sköter din bokföring behöver du kunna tillhandahålla ett kontoutdrag som enbart tar upp företagets penningtrafik. Till företagsbankkonton kan man också koppla olika tjänster, såsom till exempel e-fakturering och krediter. Jämför olika bankers företagskonton innan du bestämmer vilken bank du väljer att inleda samarbete med. I en liten firma kan du klara det med enkel bokföring. I en större firma kan du behöva ha dubbel bokföring. Vad betyder de här två begreppen? Enkel bokföring betyder att du bara behöver notera de transaktioner som firman gör. Till exempel om du köper frimärken för 10 euro ska du notera den här utgiften med datum och summa för inköpet. På samma sätt ska du notera de intäkter som firman har. Om du har sålt en vara eller en tjänst ska du notera vad du har sålt, till vem, på vilket datum och till vilket pris. Med sådana grundläggande uppgifter kan du senare göra en enkel resultaträkning där du ser hur mycket pengar som gått ut jämfört med hur mycket pengar som kommit in. Du har inte skyldighet att visa din redovisning för någon. Däremot behöver du använda bokföringen som bas då du gör firmans skattedeklaration. Skattemyndigheterna har också rätt att granska din bokföring.
Om firmans omsättning växer kan det bli aktuellt med dubbel bokföring. En sådan bokföring innebär att varje transaktion noteras med 2 olika poster i bokföringen. Dessa kallas debet och kredit. Om du till exempel köper frimärken för 10 euro, gör du en notering om att du fått frimärken till ett värde om 10 euro till företaget. Det här noteras som debet, vilket betyder en ny tillgång för företaget. Bokföringen blir dubbel eftersom du också ska göra en notering om varifrån pengarna till frimärkena har kommit. Då ska du på kreditsidan notera att motsvarande 10 euro har försvunnit ur företagets kassa eller från bankkontot. Vitsen med dubbel bokföring är att balansen mellan debet och kredit alltid måste vara 0. Annars betyder det att pengar har uppkommit eller försvunnit utan spår och att något är fel. Med en dubbel bokföring har du bättre koll på företagets penningtrafik. En firma som har enkel bokföring behöver inte göra något bokslut. När blir det aktuellt med dubbelbokföring och tillhörande bokslut? En enskild näringsidkare klarar sig med enkel bokföring så länge omsättningen i företaget är relativt liten och det inte finns mer än några enstaka anställda i företaget. Om du redan från början planerar att ha anställda i företaget och räknar med en omsättning på 100,000-tals euro per år, är det mera sannolikt att du behöver föra dubbel bokföring och då tillkommer kravet på bokslut. Exakta gränsvärden och råd får du från företagsrådgivare eller en bokföringsbyrå. Även om du planerat att ensam driva ett företag i liten skala kan det vara nyttigt med dubbel bokföring och bokslut eftersom verksamheten och bokföringen då är mera överskådlig. Ifall du samarbetar med en bokföringsbyrå kommer den att sköta din redovisning enligt principen om dubbel bokföring. Som enskild näringsidkare behöver du inte anlita en revisor hur stor omsättning eller hur många anställda du än har. Som företagare måste du alltid samla och spara alla kvitton och fakturor. Du behöver ha ett separat bankkonto för ditt företag. I en lite större firma med stor omsättning och flera anställda behöver du göra dubbel bokföring och ett bokslut.